Mitt namn är Rickard Bengtsson och jag är chefsbryggmästare på Spendrups. Jag tror mitt allra bästa ölminne är en vårdag i Berlin i en biergarten med ett krus Schultheis i handen. Minnet av den goda smaken sitter kvar långt bak i huvudet. Jag är född i en bryggarfamilj i södra Sverige, så att ölet alltid varit väldigt närvarande i min uppväxt och utvecklat en passion för ölet och för yrket. Mig personligen så drivs jag av en passion, en stor kärlek till ölet och till att göra gott öl, göra nytt öl. Något som kommer från hjärtat, det drivs jag av. Så att det är alltid lika roligt att gå till jobbet. För mig så ska en god öl vara balanserad. Det måste alltid finnas en balans i en god öl. Den kan smaka mycket, men smakerna måste vara i balans med varandra. En öl får aldrig vara spretig eller bara besk eller bara söt. Allt öl kan vara gott så länge det är i balans. Den svenska ölintresset som ökar är ju till följd av den explosion av nya bryggerier, av öltrender, av medial uppmärksamhet. Allt ökat intresse är positivt för alla bryggerier inom branschen, både stora som små. I grund och botten så är det ingen skillnad på ett stort och litet bryggeri. Det är alltid ölet som ska vara i fokus. Man kan känna skillnaden på ett öl som kommer från olika bryggerier, men man kan inte utmärka att ölet ska smaka på ett visst sätt för att komma från ett stort eller komma från ett litet. Om man föredrar vin framför öl så är det nu så att då bör man bege sig på en enorm smakresa inom ölets värld. Man kan kombinera 20-30 olika sorters malt med 50-60-70 olika sorters humle i oändliga kombinationer som kan ge smakupplevelser som inte 9 sorters druvor kan göra. Jag är ju så himla egenkärt av mig så jag tycker om allt öl jag gör. Men sen har jag vissa favoriter, till exempel så är det Mariestad Continental som är min bröllopsöl. Så jag tog fram receptet och bryggde då till vårt bröllop. Och det var ett bryggmästarbröllop. Vi var ungefär 100 gäster och hade 2000 liter öl. Så att, det gick åt. Det var väl mottaget. En kall, ljus lageröl. Smakar nog bäst i Vännäs lag i skärgården, medan en mörk stout eller en porter hemma framför brasan, då smakar den fantastiskt gott. Var öl har sitt tillfälle, men öl smakar alltid gott.